Tjena som Monster Treos och välkommen tillbaka till Skate 3. Det har varit ett tag sedan vi spelade in den sista och jag kände att det var dags att göra en till. Ni har också bett väldigt mycket om att göra om att jag ska göra en ny. Så här har ni det. Och som ni ser så har jag gjort om min gubbe. Så han liknar mig. Jag ska, nej men jag gjorde om han så han är lite mer lik mig. För det är ungefär de här kläderna jag brukar på mig när jag skater i verkligheten. Om ni inte visste det, att jag skater. Så, ja, i det här avsnittet, oh jävlar, sluta. I det här avsnittet hade jag tänkt att vi skulle göra någonting, någonting roligt. Så vi, fan Lars. Vi tänkte i alla fall, eller jag tänkte, ni kanske också tänkte det ifall ni är psykiska. Men jag tänkte att vi, det finns ju så man kan göra egna banor. Men jag tänkte att jag ska inte liksom göra det. Ni kan ju skriva kommentarer, ni vet jag ska bygga en egen bana. Jag är inte så bra på det. Men det finns alltså ett template, alltså en färdiggjord bana. Så det här är då den sista liksom stadium där man kan bygga bana, alltså den bästa. Så ja, vi ser vilket template den har för oss. Så nu är vi här och det här är då hela parken. Fattar ni, awesome. Så vi gör lite sick tricks. Sick, Lars, sick! Okej, okay. Jag är coolare. Lars, jag är inte besviken nu. Så ja, snyggt. Fint, fint. Vänta, vad gör du nu, Lars? Nej! Så, bra. Oh, what the fuck? Jag är för bra. Ja. Ah. Alltså, det är ett skatespel, inget ninjaspel, Lars. Fokusera. Grind. Oh! Nästa grind. Nej, skippa den Lars. Gör som du vill. Hopp. Ah, det var inte vatten. Tråkigt. Oh, ni måste erkänna att det där var snyggt. Och så gör vi en lite sån här. Det är Ubersoterna 3000. Oh. Okej, okay. Känns som den här delen är lite utkörd. Vi prövar att se vad som finns på andra hållet av banan. Och det finns massa bowls. Mys. Tony Hawk. Nej, fan. Extremis håller på att förstöra min inspelning här. Okej, sms till mig. Den här bowlen är ju intressant. Igen. Woo! Snyggt där, lägg det bara där. Chilla som du gjorde något snyggt fast egentligen sög. Ungefär vi har några challenges. Har vi ju. Challenges. Street contest. Okej. Okay. Så challenges, det är typ liksom som missions. Så det är då liksom sitt lag möter motståndarnas lag i typ olika utmaningar, så ska man göra typ coolaste trick och sånt. Så vi får se hur det går. Jag är inte direkt proffs på det här, men så jag brukar säga katt. Kvaliteten, alltså. Jävlar. Vad är det? Det är jam. Okej, okay, jam. Då ska man bara göra så många tricks man kan och samla ihop poäng. Så till exempel ifall jag gör så här, då fick jag 430 poäng som syns i hörnet. Och så varje gång jag gör ett trick så får jag mer poäng och bla. Det här kör man då inte mot lag, då kör man alla mot alla. Jag vet inte vad jag gjorde, men den där såg snyggt ut, så jag vet en cayman. Alltså det ser ut som jag är bra på det här, men egentligen suger. Ja, men vad fan gör ni där då? Super grind. Whoop. Super fail. Oh, så ska det se ut, Bert. Jaha. Nej, men jag förstår. Ibland kan man bli trött och man bara lägga sig ner mitt i banan. Men vad fan. Det är inte dags för dig att göra det också, Lars. Det var motståndarna som får göra det.
Vänta, jag leder inte. Hur kan det vara sant? Hur kan jag inte leda? Vi måste ta igen ledningen. Aha, vi har redan gjort det. Men... Åh, jag hann inte landa det där tricket, menar jag. Nu ser de att det här är mitt coolaste trick. Det var tricket som jag fick mest poäng av. Herregud. Okej, så nu ligger vi etta på listan i alla fall. Vi får se hur det går i nästa övning. Nu är det... Jag gissar att det här är grind. Bra jobbat. Men vad fan var det där? Jaha, okej. Okay. Alltså jag har inte ens någonting att säga. Lars är bara så jävla dålig på det här. Jag lovar att det är hans fel, inte mitt fel. Men, grind. Kom igen nu. Helvete. Ja. Lägg dig där nere. Vi kommer verkligen förlora den här rundan. För, men, alltså Lars vet ju inte hur man balanserar. Åh. Oh. Åh, oh, vi leder. Alltså, lär dig Lars. Någon dag kommer du bli en bra skatare, men... Det är många dagar kvar tills den dagen. Grind. Nej. Det här är min coolaste grind. Oh my god. Nu är det såg faktiskt rätt snyggt ut ändå. Så den vann vi också. Alla andra suger. Ooh, det här ser skoj ut. Ska man gapa eller ska man rila? Best trick. Så man ska bara göra det bästa tricket man kan. Okej, då har vi catwalk som jag brukar kalla den. Fan snyggt alltså. Okej, okay. Så det där gillas tydligen. Okej, så... Vad fan, var? Sluta lägg dig i trappan! Det är inte det här är tävling för. Men jag sa om att du hade vunnit på den. Det kan du i alla fall vara stolt över, Lars. Åh, wow! Wow, fast vi leder fortfarande ute. För en kille fick 1000 på ett trick. Hur fan lyckas man? Jo, man gör så där. Men vi leder fortfarande inte. Okej. Okay. Det där kommer ju knappast få det bättre poäng om du tänker efter. Jaha, man kan åka här också. Nej, det är bättre här. Den här kommer jag inte vinna, men... Nej, definitivt inte. Sista... Eller kanske näst sista. 5, 4, 3, 2, 1. Nej, jag hade ändå bara fått 500 för det där. Ska vi se här. Det är inte ens logiskt. Men. Jag leder fortfarande. Vad vinner vi? Vinner vi cash money? Sådär ja, vi vinner. Vi fick en tröja. Yay! Okej, inte in i väggen. Men vad fan. Jag tycker i alla fall att vi borde göra Lars lite mer... Förtjänar hon ens det? Ja, vi ska göra Lars lite mer sexig eller smexig som katten nu säger. Så nu har vi den perfekta Larsen. Vi har gjort en extreme Lars makeover. Och nu är det dags att skate med honom. Det är sick tricks. Nose manual. Han kan fortfarande flyga. Don't worry about it. Jag vet inte om jag gjorde det i förra avsnittet, men vi ska en hippie jumpa över en bil.
En hippie-jumpie är en sån här sak. Det gör alla YouTubers, så jag gör det för att jag vill känna mig cool. Ja, lägg den ner. Åh, kolla hans knän. Inte så okej. Alltså det är en stor fan. Ja, men du ligger på brädan, dels. Den där gula bilen. Okej, ta det runt. Kör inte på mig. Jag är bara en tjock människa. Taxi. Okej, snygg pose. Oh, P-hus. Nej! Här är vi, Lars. Det är det alla har drömt om. Oh, sick tricks. Sådär, ja. Hej du, vill du ha en kram? Tjockisar är bra kramar, okej? Okay? Hallå? Var inte rädd. Jag lovar att jag är snäll. Tjockisar är bra kram. Men kom tillbaka. Kom tillbaka genast. Jag vill bara krama dig. Så, tack så mycket. Du gjorde min dag. Här kan man ju skilla mycket som helst. Det finns otroligt mycket plats här. Oh shit. Okej, kanonboll. Kanonboll. Jag tror inte ens det är, alltså det är gills i svenska. Så går det. När man är en katt och inte kan svälja så bra. Tänker ni vad jag tänker på? Åh! Vi ska sätta oss på bänken! Ja. Bänken är så skön, det är den som förstår mig. Aj, wow, bänk, så här gör man inte. Och kolla, det finns ju också en sån här. Oh, det här kommer bli kul. 360. Upp på väggen, ner på väggen. Kolla vad jag kan göra. Kolla vad jag kan göra. Men kan du snurra lite långsammare? Det är liksom förstörd allt. Här, kommer en bräda. Åh, ska vi hoppa över bron? Åh, vi klarar det! Kolla den bilen! Men... Okej, nej, skit i det. 360 pop, tjuvigt upp för den här. Nej, förbi. Pop, tjuvigt. Åh, men du brinner. Jag tänkte säga du vinner, men skit i det. Men jag tror vi ska ta och avsluta det här avsnittet här. Så tack så otroligt mycket för att ni kollade på den här videon. Tack så grymt mycket för att du fått 1000 subs. Och ja, om ni vill ha mer Skate 3 så kommentera gärna och se också vad ni vet jag ska göra i spelet, för jag är inte så kreativ som ni märker. Så ja, ni får ha det så bra och hej då. Vad fan, står du läsa? Usch!